Hello, my name is Michael Wade from Delphi Lodge, and it gives us great pleasure to share with you this wonderful landscape, our history, our culture, and our lifestyle, and to ask you to join us in experiencing what life is like here in Connemara on the edge of the Atlantic Ocean. Där det stora havet i väster möter Irlands kustlinje, där finns Connemara med sina höga berg och sitt karga landskap. Den hårda vinden och de höga vågorna utsätter land och människor för stora prövningar. Den här ständigt pågående kampen med havet har format såväl landskap som folket i denna avlägsna del av Irland. För många så är det de höga bergen som kännetecknar Connemara. Men kanske är det just de karga kustområdena som är det unika. Connemara är välkänt för sina fina fiskemöjligheter för flugfiskaren. Och här finns fiske både i älvar och i sjöar. Lax och havsöring lockar många till de små underbara älvarna. Och det är något speciellt med passionen till laxfisket som en icke-fiskare har svårt att förstå. Vid en av älvarna möter vi Kieran, en av de lokala fiskarna som älskar att fiska lax med fluga och till och med har bosatt sig i området för att ha nära till sitt fiske. Living in this area is very special. My house would, I'd say within 50 minutes I could probably hit 6-7 of the top spate rivers on Connemara coastline, which is amazing. I just feel very lucky. Kieran fiskar metodiskt igenom polerna för att se om det kommit upp någon huggvillig fisk under natten. Med enhandsböt får han fina och diskreta presentationer och i ett litet vatten kan detta vara viktigt. En lättare lina landar mycket mjukare på vattenytan. Efter många besök till Bandaraga River och en hel del fångad fisk vet han var fisken kan tänkas stå. Och dessa platser får kanske ett extra kast. He's not big. He's bigger than I thought. Eight, seven, eight. When the take happens, it's amazing. You feel this is it. You know, this is my chance. The thoughts of losing the fish in my world never even enters my head. When he was hooked, he turned, he played, he ran up. I was so happy to see him, more than happy when I seen it was a wild fish. To release a fish is special, is amazing. It's an amazing feeling when you feel this power in your hand. And even that particular fish, I
he had a sea lice, and you can feel the muscle, the power when you put him in, when you offer his head to the water, and you feel very special. You feel as if you've released him, his spirit, and you feel as if part of your spirit has gone with him. When I released him, he went and he swam around, and maybe it's my imagination, but he was looking at me as he was going. I think he shook his head and what happened there? But it's just the power of releasing a fish. I think a lot of people don't understand it because a lot of people get excited when they catch a fish, and instinct as a human to introduce the priest to kill him. Omgärdat av Atlanten från tre håll gör att i Connemara finns en speciell koppling till havet. Havet är ständigt närvarande och det är havet som skapar det unika milda klimatet här. Hårda vindar är vanliga och havet har satt sin prägel på det kustnära landskapet. Det finns en ständig kamp om livsutrymmet här. Och olika växter försöker erövra mark i små sänkor mellan klipporna, och havet gör sitt yttersta för att återta detta territorium. Bandaraga River och framförallt Duloc var förr i tiden mest känt för sitt havsöringsfiske. Men som vid så många fiskevatten i Europa har havsöringen minskat i antal även här. Och idag fiskar man mer riktat efter lax. Men det finns en hel del havsöring fortfarande. Och på sensommaren och hösten har den tagit sig upp i systemet, och en hel del fångas även i älven på sin väg mot de övre sjöarna. En långväga fiskare från Finland känner något kraftfullt i andra änden av linan. Parinen on rikki. Kato, tää on eiläkala tää päästä. On tämmönen 40 senttinen. Hyvää tuota homma. Under medeltiden kom en folkgrupp, Conmaechne, till västra Irland, hitsänd av kungarna i Connacht. Det här var ett krigarsläkte, och de som bodde vid havet kallades för Conmaechne Mara, vilket även har gett området dess namn Connemara. Vad är mer irländskt än flugfiske från båt i sjöarna efter öring? Fisket sker från traditionella irländska träbåtar som är långa och tunga och klarar därmed av ganska hårt väder med mycket vind och höga vågor. Dessutom gör vikten att du får en precis lagom drifthastighet för att kunna fiska effektivt. Här behövs inga driftankare som till de moderna plastbåtarna. Oh yeah, exactly. Yeah, right across. Yeah, right across. The wind is perfect for it. Yeah. You know. Oh, big money lost there. Big money. Vi är vid en av de stora sjöarna, The Great Western Lakes, vid Connemaras östra gräns, Loch Mask. Många av fiskarna väljer sjö utifrån vindförhållandena och hur fisket är för tillfället, och då Loch Corrib är mer oskyddad mot vinden och även har fiskat något sämre, har vi valt Loch Mask denna gång. Säsongen är lång
och det milda klimatet gör att det kläcker sländor under hela tiden. Det här är trevligt för flugfiskaren, men även fisken trivs och växer väldigt fort. Det finns möjlighet att äta under hela året. Mycket av öringen som fångas här är runt 1 kilo. Men varje år tas det fisk på över 5 kilo på fluga här. Delphi Lodge är ett irländskt lantgods, ett så kallat country house, och ligger vackert mitt i Delphis dalgång vid foten av 2 mäktiga bergstoppar. En spännande plats med ett annorlunda namn och framförallt en mycket intressant historia. We hope you have enjoyed this journey with us today. We know we are privileged to both live and work in this wonderful environment, and we look forward to welcoming you to Connemara and Delphi Lodge in the very near future.